Hej! Här är högskoleprovet 2022 mars, pass 2 ord, och det följer direkt i samma inspelning, pass 4 ord. Själv tränar jag ord på så sätt att när det kommer ett ord som jag inte kan så slår jag upp det i ordboken. Jag föredrar Svenska Akademins ordbok, SAOB. Ord 1, proviant. Jag vet inte riktigt hur det ordet hänger ihop, men prov betyder ju för, viant låter som liv eller någonting sådant. Providentia betyder ju för framtiden. I alla fall så är proviant någonting som man äter, det är en färdkost, mat på resan. Det kan ju också betyda stort matförråd. Militären har stora proviantförråd till exempel. Så det är inte bara det som man reser med. Reflektera är väl lite krångligt ord kanske. Re här betyder ju åter. Fläkt betyder väl att vara böjlig på någonting. Att kasta tillbaks. En reflex kastar tillbaks det ljuset som kommer på den. Men det betyder också att fundera på någonting. Och det gör man då i sin ensamhet. Jag sitter och reflekterar. Jag sitter och tänker igenom någonting riktigt noga. Introspektion kan man kanske säga också. I alla fall så är det det här. Tänka igenom. Ord 3. Foyer. Det är en entréhall. En entréhall på en biograf, konserthus eller någonting sådant. Det kallas för foyer. Och att foyer har den här betydelsen, det är för att förr hade man inte råd att värma upp allting. Men man värmde i alla fall upp hallen dit gästerna kom. Så i foyer har vi samma ord som feuer på tyska, alltså eld. Det fanns en brasa, en eldstad på något sätt i en foyer. Ord 4. Sekundär. Det som är sekundärt, det är någonting som kommer i andra hand. Vi har ju det engelska ordet second för att vara nummer 2 på något sätt. Så det är någonting som är lite mindre viktigt. Det är någonting som är underordnat, en sekundär fråga. Så det är alternativ E. Ord 5. Inrådan. Det är ett råd av något slag. Någonting som jag säger att det här är till för ditt eget bästa. Jag råder dig att inte fuska med betalningen på bussen till exempel. Det är en inrådan, det är en allvarlig uppmaning och det är du som har nytta av att göra som jag säger. Så det blir alternativ B. Ord 6. Hålla låda. Och jag vet vad det här ordet betyder. Det är att man står och pratar egentligen hela tiden. Och kanske inte om så viktiga saker. Det är viktigare att det är munnen som går. Så det betyder alltså att prata oavbrutet, alternativ B. Men jag har inte lyckats röna ut var det ordet kommer ifrån. Låda kan ju vara en sån här en fyrkantig sak som man kan förvara saker och ting i. Det är en låda. Men vi har också lånat in ordet från tyska där laden ju betyder affär. Boklåda var ett gammalt ord på en bokhandel i Sverige. Och jag har faktiskt inte en aning om vad låda betyder i den här meningen. Det är bara att lära sig att hålla låda, det är att stå och pladdra. Ord 7. Hänförd. I det ligger ju att vara förd någonstans. Och hän, det är väl också att föra bort på något sätt. Till en plats.
Och då kanske man tycker att det verkar lite konstigt att kalla för förtjust, men det är vad det betyder. Jag är hänförd över den vackra utsikten. Jag är hänförd. Jag är förtjust över den vackra utsikten. Kanske skulle någon kunna tro att det betyder utvisad, men det är det absolut inte. Hänförd är ett mycket positivt ord. Det står i resebroschyrer. Du kommer att hänföras över att få se den här gamla vackra saken. Ord 8. Premiss. Premiss, det är en förutsättning. Det är alternativ A här då, förutsättning. Men det är som inte vilken förutsättning som helst. Det är en slags logisk förutsättning. Premisserna för att vi ska kunna komma överens, det är följande. Det är alltså någonting som hänger ihop. Den är på så att man kan räkna ut vad som sker om man känner till premisserna. På engelskan har det en lite annan betydelse. Premises, det är min plats. På min tomt eller på mitt kontor någonting så möts vi. Vi möts på en plats jag tillhandahåller. Jag kan se att det hänger ihop med förutsättning, grund för någonting. Men det är inte riktigt samma sak. Det kan ha lurat någon. Ord 9, naturtroget. Det ska likna någonting väldigt. Porträttet av mig är naturtroget. De har lyckats göra ett porträtt som ser ut precis som jag själv ser ut. Så det blir alternativ C, mycket likt. Men det här ordet kan nog vara lite svårt. Det är inte så väldigt lätt att räkna ut. Jag kan tänka mig att någon gissar på hälsosamt, men det är alltså väldigt fel. Naturen är kanske inte så väldigt hälsosamt. Ord 10, en hedonist. Det var väl, tror jag, de gamla grekerna. Vissa av dem som var njutningsmänniskor. Man sätter njutningen framför allt annat. Eftersom hedonisterna umgicks då i gäng som tillsammans var ute och drack vin och bar sig illa åt på olika sätt, så är det inte alldeles fel att tänka att man är en sällskapsmänniska, därför att hedonisterna var nog sällskapsmänniskor. Men de var det för att de var ute och njöt tillsammans. Så fortsätter jag nu då i samma video med 2022 mars och pass 4 den här gången av orduppgifterna. Ord 1. Vital. Det hänger samman med ord för liv. La vida till exempel, vitamin, och det betyder då livskraftig, alternativ A. Ord 2, späck. Ja, späck, det är fett. Och inte vilket fett som helst. Det här är fettet som finns under huden på valar och också grisar. Ett fett som är till för att värma kanske. Och det är det ju så att där man då jagade valar för en förfärlig historia, där vart ju ett särskilt lukt från allt späcket som kanske låg och härsknade. Så någon kanske tror att späck betyder lukt. Men det är det inte. Själva ordet är ju som neutralt. Det betyder fett. Har ingenting med lukt eller andra odörer att göra. Ord 3. Alternera. Kanske lite lurigt. Någon tänker på att bygga om altaner och sånt där. Men det är väldigt fel. Kanske också ersätta. För det handlar ju om att byta, men det är det inte. Utan det betyder att turas om.
Vi alternerar att diska till exempel. Vi turas om att diska. Om det är någonting som växlar fram och tillbaks så kan man också kalla det för att alternera. I växelström, där går ju elektronerna fram och tillbaks i ledningen och kommer aldrig någon vart. Och därför heter ju växelström på engelska AC eller AC, alternating current, till skillnad då mot likström som flyter åt samma håll hela tiden. Det är DC det. Och med det har jag skrivit namnet på ett av våra största rockband som fortfarande spelar fast de väl är i 70-årsåldern. Så där ska vi ringa in i. Falang, ord 4. Ja, det är en gruppering. Det är en grupp, det är ett gäng som utgör en falang. Det är fascister som stödde general Franco i Spanien under diktaturtiden. De kallas ju för falangister för att de hängde ihop. Falanger är nog väldigt ofta politiska grupperingar. Ord 5. Modstulet. Att ha blivit bestulen på modet. Ja, då håller man på att ge upp. Då är det uppgivet. Man är lite ledsen då, va? Alternativ C. Någon kanske tänker på att vara ledsen så där har med sorglöst att göra, men det är det inte. Den som är sorglös är ju fri från sina sorger. Det är en gladlynt person det. Så sorglöst är det inte. Det är rent av fel. Ord 6. Prolog. En prolog, det är en inledning till någonting. Pro betyder väl före och låg kan nog betyda tal eller någonting sånt där. Ska en talare hålla ett föredrag så kan man inleda med en prolog. Och för övrigt så slutar man då med en epilog. Epilog kan vara ett slutkapitel i en bok som berättar hur det egentligen gick till slut. Så det är rätt svar, det är inledning, alternativ A här. Ordet prolog används ju i en del sportsammanhang. Om det är till exempel en rallytävling där man ut och kör en vecka i skogarna så kanske man börjar med en kort delsträcka som publiken kan se på en travbana eller någonting. Det är en prolog. Ord 7. Emanciperad. Emanciperad, det används i betydelsen frigjord, så det är alternativ A. Och det är då frigjord ifrån något tvång och det används ju mest då om kvinnor i kvinnofrigörelsen. Men ordet kan också användas, har vi gjort det tidigare i alla fall, att man är frigjord från helt enkelt vilket tvång som helst. En slav kan bli emanciperad. Jag säger gärna emanciperad, men det är nog fel. Ja, slaven kan bli det om den släpps fri från sin herre. Ord 8, spjuver. Och det här är ett svårt ord. Jag tror inte att språkvetarna vet var det ordet kommer ifrån. Men det betyder alltså de som är en skämtare. En skämtare på lite lustigt sätt som kanske ler lite grann och säger någonting på ett spjuveraktigt sätt. Jag förstår ju att det här är inte så här riktigt. Den säger det på skoj. Men det här ordet har nog bytt lite betydelse. En gång i tiden så var en spjuver en person som var det elak, obehaglig. Man ska vara glad att man inte umgås med en spjuver. Men så är det inte idag. Rätt svar här, det blir D, David. Ord 9, att freda sig. Ja, det är att skydda sig. Ja,
Jag stryker under i här, skydda sig. Det är att freda sig i den här meningen att man kanske slås tillbaka lite grann. Va? Rent självförsvar. Så det är absolut inte att ge sig som i A. Nej, men jag fredar mig. Då puttar jag tillbaka lite grann om det behövs. Möjligen isolera sig som det står i B. Men nej, jag är beredd på lite handgemäng för att freda mig. Så därför inte heller behärska sig eller vila upp sig, utan det är att skydda sig. Ord 10, bestörtning. Ja, de har valt ord som har svåra bakgrunder tycker jag i det här provpasset. Att störta. Ja, jag kan ju tänka på flygplan som störtar och då kanske någon tror på att det blir en livsfarlig manöver på något sätt. Men det är det inte. Det har de valt det här uttrycket för att finta lite grann. Utan det är att bli förskräckt. Jag störtar ner, kanske i avgrunden, rent psykiskt i alla fall. Jag blir ledsen. Jag blir bestört. Det händer något obehagligt. Jag blir bestört. Och då har jag också blivit förskräckt. Men ord som förskräckt, det är svåra ord det här. För att för som prefix, det är ju ett prefix som väldigt kraftigt modifierar sitt grundord. Det är skräck och jag blir förskräckt. Jag skingrar någonting, men jag förskingrar pengar. För skapar man på helt nya ord. Så är det för man hittar som en prefix så ska man ta ganska lätt på vad som kommer efteråt. Även om i detta fall bestört kan ju hänga ihop med att jag blir rädd för någonting. Jag blir förskräckt. Tack för att du tittade. Som jag sa i början älskar jag att läsa i våra svenska ordböcker. Svenska akademin har en väldigt bra ordbok som ger ordens historia och det är ett nöje att få titta i den. Tack igen för att du tittade. Lycka till och hej då!